Vilket tal är störst? Jag ska motivera det här. Kvadratroten ur 20 eller kubikroten ur 20. Och när jag tar roten ur eller kubikroten ur så tar jag och söker alltså ett tal som multiplicerat med sig själv ett antal gånger ska ge det här talet som jag tar roten ur då. Och om jag tar kvadratroten ur ett tal så söker jag alltså det tal som multiplicerat med sig själv blir 20. Och om jag tar kubikroten ur 20 så söker jag alltså tre stycken tal som när jag multiplicerar det här talet med sig själv tre gånger så får jag talet 20. Och de här talen ska ju vara likadana så det är tre stycken identiska tal som multiplicerat med sig själv ska bli 20 när jag söker kubikroten då. Och därför så är kvadratroten ur 20 är större. Så svar. Kvadratroten ur 20 är större eftersom det motsvarar det tal som multiplicerat med sig själv ska bli 20. Roten ur 3 motsvarar det tal multiplicerat med sig själv tre gånger. Nu slarvar jag lite grann med texten. Gånger ska ge talet 20. Sådär.